som Skultorp Görel seglade till Sweden och Polar. Hon kom, hon såg, så hon segade, och därför är hon kvar. Nu sitter hon som direktör på Stikkans stora tröst. Där ska hon sitta tills hon dör och höra Stikkans röst. Var är Görel? Säg, var är Görel dig? Jag klarar inget utan dig. Var är Görel? Säg, var är Görel dig? Kan någon svara mig? Det svåraste, det klarar hon. En stjärna har vi fått. Och ringer du, så svarar hon att this is Swedens ort. Agneta och Frida, allihop, och Björn och Benny med. De stressar henne med små rop. Ja, vem gör inte det? Vad är Görel? Säg, vad är Görel? Vi klarar inget utan dig. Var är Görel? Säg, var är Görel? Kan någon svara mig? I sommarnattens skeende, i höstens regn och din, hon talar alltid leende med sina lives receive. De ringer från Brasilien, från Japan och Iran, och håller samma stil igen och frågar samma sak. Var är Görel? Säg, var är Görel? Hej, vi klarar inget utan dig. Var är Görel? Säg, var är Görel? Kan någon svara mig? Ja, överallt är Görel med och kollar vad som sker. Hon har sin lilla hand i det och mycket, mycket mer. Och nu så är det ännu en som ska ha liten hand. När hennes Anders ringer sen, så hör vi nog ibland. Var?